Vad är ditt bästa konsertminne? Det är nog... ja, mycket svårt att svara på, men jag har så många. Men vad jag mest kommer ihåg, det är Status Quo, för det är mitt favoritband. Bästa konsertminne? Ja, jag tror att på senare tid tror jag det är Thomas Ledin på Skansen. Mycket bra minne. Och vad jag kommer på just nu är ju att jag var på I'm from Barcelona i lördags. Slipknot, Metal Town 2009 tror jag det var. Det som sitter, som jag kommer ihåg bäst, det är väl ZZ Top. U2 i Toronto, typ när jag var 19 år. Det var en sån häftig upplevelse. Mitt bästa konsertminne är ju helt klart Visfestivalen i Västervik. Jag skulle nog säga Bruce Springsteen. Såg Spiritualized i Malmö för x antal år sedan. Det var en helt fantastisk konsert. Mitt bästa konsertminne, det är för 7 år sedan när The Tubes var på Sticky Fingers i Göteborg. Och vet du vad? Det händer igen på lördag och jag har biljett. Michael Jackson. Det var när jag var på Robbie här i stan på Jönköpings konserthus 2002. Vad är ditt bästa konsertminne? Det är The Delta 72 på KB i Malmö 1997. Såg Rammstein på Hultsfred för många år sedan. De gjorde intryck. Vad är ditt bästa konsertminne? Det var när jag var nykter för första gången i mitt liv, tror jag, och var på en konsert med Blur i Hultsfred. Jag kommer ihåg att jag såg Danko Jones live på Liseberg. Det kan vara 2011 eller någonting, det var rätt nice. Jag var på en mysig konsert, men det var ju unga, jag kommer inte ihåg vad den heter. Jag har inte varit på så mycket konserter, men det var alla Roxette nu i Göteborg. Vad är ditt bästa konsertminne? Det får bli Rolling Stones på Stockholms stadion 1995. Jag har bara gått på en konsert. Vilken var det? I Stockholm på Ed Sheeran. På Skildefestivalen. Och vilket band? Var det en speciell band eller? Ja, det var flera stycken, men jag tyckte Elvis Costello var väldigt bra. Vad är ditt bästa konsertminne? Det är nog Robbie Williams på Bråvalla. Ditt bästa konsertminne, vilket är det? Mitt bästa konsertminne, då får jag säga Tiësto, Globen, för några år sedan bara. Okej, tack så bra. Tack själv. Ja. Hej då! Tack så bra. Varsågod. Ha en trevlig sommar. Tack. Hej då.